Vi kan idag presentera årets konjunkturbarometer för det tredje kvartalet. Det är dessvärre en dyster läsning, men kanske inte så förvånande när man ser till att informationen runt omkring oss har blivit pekat på en sämre och sämre utveckling av konjunkturen. Vi kan nu konstatera att i stort sett på varje område, varje delbransch och varje grupp av leverantörer så har vi en sämre utveckling under tredje kvartalet än tidigare. Och i många fall är det en direkt nedgång, ett direkt fall i orderingången. 6 av 8 delbranscher redovisar fallande ordervolymer. 5 av 8 delbranscher redovisar fallande exportorder. Detta är alltså i början på en konjunkturnedgång. Det tar då lite tid innan sämre ordertillgång påverkar produktionen, och vi kan se att det är fortfarande lite fler företag som har fullt kapacitetsutnyttjande än tidigare under året. Det är nu 45%. Men det här kommer att följa med neråt efter orderfallet. Vi börjar dessvärre också redan se konsekvenserna på arbetsmarknaden. Bristen på yrkesarbetare sjunker nu. Inte så mycket. Tidigare var det 26% av företagen som sa att de hade brist på yrkesarbetare. Nu är det 24%. Tittar vi på tekniker så är förändringen nedåt betydligt kraftigare. Där var det under andra kvartalet 34% av bolagen som sa att de hade brist på tekniker eller yrkesarbetare. Nu är det 30%. Så att vi är i början på en konjunkturnedgång. Så här i början faller det inte så fort, men riktningen är dessvärre allt för klar. Konjunkturerna kommer att fortsätta neråt framöver.